Hej, välkommen tillbaka. Det är Nico Grian. Jag ska gå igenom att lösa ekvationer. Ekvation kanske förstår ni redan från det förra avsnittet som jag gick igenom eller din lärare har gått igenom. Men det som är viktigt att ni måste förstå, det låter för mycket där ute, men jag hoppas att ni hänger med ändå, eller du hänger med. Det är viktigt att ni måste kunna att det finns vänsterled som är lika med högerled. Allting som vi gör med vänsterled, vi måste göra också med högerled. Vi skulle börja och ge ett exempel genom att lösa den. Enkla exempel först och sen kan vi göra det lite svårare på något sätt. Okej. När vi pratar om ekvation, till exempel vi har x adderat med 37 är lika med 55, till exempel. Ser ni att där finns addition här. Jag vill ha, vårt mål är jag vill ha bara x. Det är vårt mål. Det vill säga, jag vill inte ha 37 här. För att göra den, så jag ska göra den till 0. Jag ska göra den till 0. Och då när den är 0, då har jag bara x kvar. Och det allting som jag gör till vänsterled, jag måste göra också till högerled. Så jag måste subtrahera också med 37. Så när jag gör addition på vänsterled, så ni kan subtrahera det, så det blir 0. Jag brukar säga till mina elever motsatsen. Okay, motsatsen till addition är subtraktion, eller subtraktion är addition. Multiplikation är division, division multiplikation. Så är det. Så har jag x bara nu, så har jag, vad blir det? 8. Och sen har jag 18. X är lika med 18. Sen ni kan testa också om det är sant. 18 plus 37 är lika med 55. Det är sant. Nu ska vi ta när det är subtraktion. X subtraherar med 13 är lika med 29. Så mitt mål är bara x igen. Det är bara den som jag vill ha. Jag vill bara ha x. Så om den händer, jag ska göra den till 0. Adderar jag den med 0. Det gör jag också till höger led. Så den här är 0. Så är x är lika med 12, 42. Vad händer då när det är multiplikation? Så är jag 3x. Är lika med 102, till exempel. Och mitt x är, mitt mål är bara x. Så vad jag kan göra den, så jag kan dividera det med 3. Alltså 3 dividerat med 3 blir det 1x. Egentligen, x betyder 1x. Så, men man skriver inte 1. Man skriver bara x. Alltså bara 1x. Men jag måste också dividera det här med 3. Så har jag 3 och sen 12, 34 är det. När det handlar om division, till exempel x dividerar med 17 är lika med 4. Då vill jag också göra att det blir x bara kvar. Och motsatsen till division är multiplikation, så jag måste multiplicera det med 17. Ser ni här på den här multiplikation jag dividerade? När jag har division, jag multiplicerar istället. Multiplicerar med 17 där. Så att 17x dividerar med 17 är lika med, vad blir det den här? 8, 28, 68. Så x är lika med 68. Den här blir 1. Samma sak här, den här blir. Så vi tittar på andra exempel som finns i er bok då. Nu ska vi titta på, vi blandar ihop den som ni har sett. 2,5. X subtraherar med 7 är lika med 18. Konstigt nog är att när ni löser ekvation så börjar ni hela tiden med positiv och negativ. Eller plus och minus, addition och subtraktion. Och sen går ni upp till multiplikation och division och sen parentes och
exponent. Så kom ihåg att ni börjar hela tiden med addition och subtraktion. Okej? Så mitt mål är att jag ska göra till x. Just nu jag har 7 som jag vill inte ha. Så vad jag ska göra? Jag adderar den här 7. Jag ska göra den till 0. Så det är 2,5x. Den här är 0. Är lika med 25. Den här är multiplikation. Då måste jag dividera den med 2,5. Och här också 2,5. Så är x är lika med 10. En annan är 9. Är lika med pi dividerar med 2. Och därmed 1. Ibland, eller oftast när man har nyss börjat lösa ekvation, så hjärnan uppfattar inte att den där som vi letar efter är på höger led. Så vad ni kan göra är att byta platsen på dem. Man kan skriva på det här sättet. Pi dividerar med 2, och därmed 1 är lika med 9. Nu är det lättare för er att se. Som jag har sagt innan, man måste börja med addition eller multiplikation. Så vi har plus 1 här. Jag vill göra det till 0. Så subtraherar jag med 1. Nu är det 0. Så jag dividerar med 2. Är lika med 8. För att göra det att det ska vara pi så multiplicerar jag båda led med 2. Med 2 där. Så den här blir 1. Så pi är lika med 16. Ni kan prova förresten. Kan prova. Som vi har gjort innan. Så 9 är lika med 16. Dividerar med 2. Adderar med 1. Så har vi 9 är lika med 8. Adderar med 1. Så ser ni att det är redan. När ni gör det så vet ni att ni har gjort rätt. Här också. 25. Nej, 2,5. Det blir med 10. Så tar det med 7. Eller lika med 18 då. Så vi har 25 minus 7. Är lika med 18. Då är det sant. Ska vi titta mer? Exempel. Vi har mer. Här är en bok. Det är så här. 12. Här är en penna. 12 är lika med 48 minus x. Nu ser ni att vi har negativ x där. Vad gör vi då? Jo, vi kan behålla den som det är. Men jag ska byta platsen på dem. Så har jag 48 minus x är lika med 12. Så det är lättare för mig. Jag kan börja med addition och subtraktion. Just nu är det 48 som jag vill inte ha. Så subtraherar jag det med 48. Så den här är 0 nu, så är det minus x eller negativ x är lika med negativ 6, 36. Ser ni att det har negativ till båda led? Ni kan dividera det med egentligen den här. Det finns osynlig ettan där, så vi kan dividera det med minus 1, båda led. Så har vi x är lika med 36. Vad ni kan göra också är att ni kan multiplicera. Det kan hända så här. Negativ x är lika med negativ 36. Ni kan multiplicera med negativ 1. Både led. Nej, inte så skit. Så har vi x är lika med 36. Negativ gånger negativ blir positiv. Det sista som finns i er bok. Så här. 850 dividerat med x är lika med 34. Jag vill inte ha x där under så jag kan börja med den. Multiplicera båda led med x. Så har jag, den här blir 1, så har jag bara 850 är lika med 34x. Så har vi att vi har multiplikation nu, det betyder vi kan dividera. 34. Så har vi x är lika med. Ja, det vet inte jag vad är det. Kan använda min räknare. Det står i er bok. Det är 25. Men jag ska prova det också. Och det var sant. Så jag hoppas att ni har lärt någonting i mina genomgångar.
Och tvekar ni lite av uppgifterna så ni kan titta på mina genomgångar sen. Jag ska gå igenom alla uppgifter, både enkla och svåra. Vi ses då.